Så, Då ska vi rita i ett komplext talplan de här potenserna om z är lika med det här. Så Jag skriver här z upphöjt till 2. Då blir det cos och så sen minus pi åttondelar gånger 2. Det blir minus pi fjärdedelar plus i sin minus pi fjärdedelar för minus 2 pi 8 delar går ju förenkla till minus pi fjärdedelar och jag försöker skriva med så litet argument, eller med sånt eh, litet bråktal som möjligt eh, så då fortsätter jag z upphöjt till 3, då tar jag 3 gånger det här så blir det cos minus 3 pi 8 delar. Plus i sin minus 3pi 8 delar. Så. Z upphöjt till 4. Det blir cos. Och så får jag 4pi genom 8. Och det 4 genom 8 det blir ju en halv. Så minus pi halva. Plus i sin minus pi halva. Sådär. Och jag kan börja med dem. Z kvadrat är då minus pi fjärdedelar så då går jag i eh, den här riktningen då. Jag går alltså medurs. Och så går ett kvarts varv så här. Det är ju pi halva. Så där ska jag gå hit bort. Kan ta röd penna dit bort. Och det här blir då z 2. Och så sen minus pi Halva, då går det alltså ända bort dit så det där är Z4 och mittemellan de här två, här någonstans, där ligger Z3 och mellan den och den punkten där någonstans då ligger Z så där, då har jag markerat ut dem sen så fortsätter jag då Z5 det blir på samma sätt då: då blir det minus 5pi 8 delar plus i sin minus 5pi 8 delar sådär. Och så sen z 6 cos: då blir det Minus 6pi åttondelar och 6pi åttondelar. 6 och 8, båda de talen går att dela med 2. Så jag får 3pi fjärdedelar med ett minustecken där. Plus i sin minus 3pi fjärdedelar där. Och z7 cos. Och så sen har jag då 7pi åttondelar minus 7pi. 8 delar plus i sin minus 7pi 8 delar, så. Och då får vi titta på den här z 6 minus 3pi fjärdedelar. Där är minus 1pi fjärdedelar, minus 2pi fjärdedelar, minus 3pi fjärdedelar är där. Så där har jag z 6. Och det betyder att mellan mitten där någonstans då där har vi Z5. Och så sen mellan den och den punkten. Var någonstans hamnar vi där? Då hamnar vi där någonstans. Då får vi Z upphöjt till 7 där. Så, så där, där har jag då de här olika talen.